Jaha, ännu en helt fantastisk sommarkväll. Det är ju sjukt vilken flyt man hade med valet av semesterveckor. Jag vet, det ser lite småmolnigt ut på himlen, men jag lovar, det är ljuvligt. Säg dock det som varar för alltid. Förr eller senare så måste man ju tillbaka till kolgruvan. Även om det i mitt fall är det fantastiska provköket, så inser jag ju att vardagen kommer att komma tillbaka. Och är det någonting jag älskar just när det kommer till att komma tillbaka till jobbet, det är ju att göra det lite bättre, att få den där vardagen att bli lite bättre. Så att jag har satt upp en lista på 5 sätt hur man ska kunna äta och dricka så bra som möjligt på kontoret utan att behöva liksom jobba ihjäl sig. Den här filmen, den är sponsrad av Visma, och nu vill de effektivisera kontorsmiljön med hjälp av 10 så kallade office hacks. Alltså sätt som gör din vardag på kontoret lite bättre. De finns på deras sajt som jag länkar till i beskrivningen under filmen. Där har de också en tävling där man kan vinna 10 000 om man skickar in sitt bästa office hack. Men mer om den tävlingen och en länk dit finns ju förstås i beskrivningen under filmen. Och för att inspirera er så tänkte jag här nu visa mina 5 bästa tips för att spara tid och göra vardagen på kontoret lite bättre. Morgonkaffet. Alltså jag har jobbat på en del företag där kaffet har varit awesome. Jag har jobbat på några där det var någon form av leraktig sörja som rann ut ur koppen. Man mår inte bra, varken i själ eller i kropp, om kaffet inte är bra. Ett bra sätt att garantera att man alltid får bra kaffe är att skaffa sig en Aeropress. Den här kostar 300 spänn drygt. Den håller i en smärre evighet. Det finns inga mekaniska delar. Det är bara den här grejen som ska in i den här. Jag har gjort en film som visar hur man hanterar den. Och det är verkligen superenkelt. Vad som också är enkelt är att den går att förvara i en skrivbordslåda tillsammans med en låda med lite nymalet kaffe som man har tagit med sig hemifrån. Sen behöver man bara montera ihop den här. Hälla i kaffepulver. Hälla i vatten, röra om, lägga i ett filter i den här, sätta dit den här, vänta en minut, vända upp och ner, trycka ut i kaffekoppen och du har ett fantastiskt kaffe. Vi brukar ha med oss den här när vi åker på charterresor. Den här, just den här ligger ute i sommarstugan. Jag tror att jag har i princip nästan en i bilen också. Världens smidigaste sätt att alltid få gott kaffe. Enda faran är, du kommer ha kollegor som kommer säga så här: skulle man kanske kunna få låna den där lite? Och då vet man hur det blir liksom. Man vågar inte riktigt säga nej, för då tänker man att det kommer man bli så här divan på kontoret bara för att jag råkade tänka till. Och man vill heller inte säga ja, för man tänker att de kommer aldrig kunna hantera den så värdigt som jag gör. Ja, det skulle kunna vara så. Mellanmål är superviktigt. Är det något som är bra till mellanmål så är det ägg. Kokt ägg framförallt. Och du, klart, du kan ju ta med ett kokt ägg hemifrån. Men man vill ju gärna ha ett varmt nykokt ägg. Hur faro gör man då? Ja, men varför inte typ mikrare? Eller ta varmvatten ur kaffebryggaren. Och så häller du det i en kopp eller en liten skål. Och så knäcker du ett ägg i. För det där vattnet i kaffebryggaren, nu vet, när man kan få tevatten då, inte kaffevatten. Det håller så pass hög temperatur, som du knäcker ett ägg i det, då blir det perfekt pocherat. Det låter sjukt knasigt egentligen. Men du vet, tänk skillnaden mellan att ha ett kallt kokt ägg och ett nypocherat ägg. När det kommer till lunch, det är ju så här. Jag har ju under en tid snöat in mig något gruvligt på att göra grejer i glasburkar. Jag vet, det här är en trend som har funnits i USA i typ 2 år. Jag är ju lite sen på den pucken. Men det är väldigt smidigt. Jag menar, visst, du kan ju ta med dig en gulasch i en glasburk och bara värma på. Men i det här fallet, då har jag gjort en sallad istället. I botten här så är det röd quinoa. Det går ju bra med vilken quinoa som helst. Kokt, avsvalnad, lagd här i. Den har jag kokat i kycklingbuljong. Och så har jag pressat på lite lime på den. Och sen så har jag ett lager med färsk koriander. Rivna morötter som jag också har pressat i lite lime i bara för att de ska hålla färgen. Romansallad. Och sen här då är lite räkor som jag har skalat. Och så är det avokado, pumpakärnor, ett ägg och limeklyfta. Och sen kan man ovanpå det, om man då önskar, också ha en liten klick majonnäs som sås. Det här är en sjukt smidig och bra lunch. Bara ställa in i kylen på kontoret, plocka ut, ät direkt ur om du så vill, eller häll upp det på en tallrik. Det här går ju att variera också i all oändlighet. Men en annan så här glasburksmåltid som man kan göra, och det här är väl också då tips nummer 4, det är att man kan ta en glasburk, stoppa i ett paket snabbnudlar som man då har tagit ur sin plastförpackning och tagit bort kryddorna. Och så lägger man i lite, till exempel, spenat, lite salladslök, en liten bit ingefära, kanske några bitar vitlök, kanske några noriblad, ja, lite sådana här saker som jag tycker är lite böngroddar.
Och sen så heter det bara sätter man på locket. Och sen så tar man med en buljongtärning. Och så åker man till kontoret. Och sen kokar upp lite vatten i mikrovågsugnen. Slänger i buljongtärningen, rör runt. Slår ner över nudlarna i glasburken. Skaka lite, sätt på locket efteråt. Inte tvärtom. Sätt inte på locket och skaka, det blir katastrof. Skaka om lite, sätt på locket. Låt stå några minuter tills nudlarna blivit mjuka. Och allt andra har blivit så här göttigt tillagat det också. Vill man så kan man förstås ha i lite kött i det, men jag tycker det är en så här trevlig vegetarisk måltid som kostar en spottstyver. Och framför allt, dina kollegor runt omkring, de kommer ju så här dö lite i själen när de sitter med sina urusla, du vet, så här mikrolådor med någon form av vad som såg ut på bilden att vara en grymt god wienerschnitzel, men som egentligen var någon form av överkörd skosula med en sås som är totalt oidentifierbar. Mellanmål slash snacks. Sojarostade nötter. Här är problemet att jag hade jättemycket såna här sojarostade nötter fram till nyss. Eftersom att jag har gått och småätit dem här hela tiden så är det inte så många kvar längre. Ta en stekpanna. Sätt på medelvärme på spisen. Låt den bli lite varm. Släng i blandade nötter. Här har jag paranötter, valnötter, hasselnötter, cashew. Ingen macadamia dock. Ja, blandade nötter. Lägg i dem i. Låt dem ligga, rör om ibland så de blir rostade, lite sådär, på båda sidor. Vi är inte supernoga, de ska bli lite rostade för att få mer smak. Sen tar du en ljus soja. Jag kör med tamari, men det funkar med en vanlig japansk soja. Men den ska liksom vara tunn, det ska inte vara den här feta, tjocka kikkoman-sojan som man har för att färgsätta såsen med, för då går det här åt pipan. Och så häller du i ganska rikligt med soja i. Du får ju känna av lite beroende på hur mycket nötter du har. Men häll i lite vart efter. Men det ska bli så att, tänk att det kokar ihop. Men det blir som en balsamvinägerkräm i början. Och sen så kokar den nästan bort helt. Och vad som händer är att det kokar ju in i nötterna. Och sen när allt har kokat bort, då tar du nötterna och så häller du dem på antingen ett fint, fint galler eller på ett bakplåtspapper. Och så låter de ligga där tills de har torkat. Och det tar ett par timmar. Men man kan göra det. Man kan sätta på ugnen på typ 50 grader. Stoppa in dem i ugnen och ha ugnsluckan lite öppen. Så man verkligen torkar ur dem. Sen har du världens godaste snacks. Man kan också pudra på lite chili om man tycker det är gott. Men du är på jobbet. Du är inte i en bar. Det finns ett rejält problem med det här. Du kommer ta dem här med dig till kontoret. Du kommer lägga dem i din finaste kontorsskål. Du kommer ställa dem på skrivbordet. Du kommer ha kollegor som går förbi. Och de ser dem här och tänker, ska jag äta det konferenspäronet som har legat mina barns skolryggsäck 3 dagar innan jag tog med mig några misstag i morse och nu inte har något annat att äta på? Eller ska jag be att få smaka en näve av den där, vad det nu kan vara? Du erbjuder dem förstås. Du är ju inte dum i huvudet. Ta några stycken. Det är bara att prova. Det är en liten grej jag har testat här hemma. Och vad kommer hända? De kommer ta en näve. De kommer att stanna till 6-7 steg från ditt skrivbord och tänka, vad i helsike vad gott det här var. Jag kanske bara ska smita förbi igen. Helt plötsligt kommer du ha massa så här social visits vid ditt skrivbord och folk som kommer äta upp dina nötter. Alltså är mitt tips så här. Var lite egoistisk. Göm dem i samma låda som du är och pressen. Berätta aldrig för någon. Det här var då mina 5 tips för att få lite bättre på kontoret. Glöm inte att ta del av Vismas tävling. Glöm heller inte att tipsa mig om du har några andra sådana smarta knep på matlådor och liknande som du vill att jag tar upp längre fram. För att någonstans så känns det som att jag och alla snackar om skolstart, men jag tänker börja snacka om kontorsstarten. Och banne mig om inte ni ska ha en höst fylld med fantastiska kulinariska upplevelser och härliga stunder på kontoret som ni bara hade kunnat drömma om tidigare. Vem vi ska kalla in för att hjälpa oss med det är ännu så länge ganska oklart. Men jag ska försöka göra mitt bästa på egen hand så länge. Hörrni, tyckte det här var bra, tryck jättegärna på like. Har ni några andra kommentarer så skriv jättegärna. Och om ni inte redan prenumererar så gör det.